Uppgift nummer 11. Vilket tal är minst? Ringa in ditt svar. Ja då, den här, tre, den här första här som ni ser. Du har redan tre och lite till, så det är inte det. Så uppgivet ni att det är 3,14, så det är lite mer än tre också. Vilket tal är minst? Det här är också tre. Aha, det är minst ju. Så det här är större än tre. Det här är större än tre. Så det här är tre här också. Och 10 dividerat med 3 är också större än 3. Om ni provar. Alltså 10 dividerat med 3 så har ni 3. Sen har ni 1 kvar då så har ni 10 igen så kommer 3 där. Och fortsätter det så det är större än 3. Sen då har vi bara den här kvar då. Så har vi ju roten ur 8, det vet vi inte där. Men vet ni att roten ur 4 är 2. Eller hur? Och vet ni också att roten ur 9 är 3. Var ligger roten ur 8? Och det ligger före 9. Och det måste vara mindre än 3. Så den här är mindre än 3. Allihopa är 3 eller uppåt. Men inte den här. Den här är mindre än 3. Så det här är som är minst.